Idag ska två ryttare, en hoppryttare och en dressyrryttare förvandlas till islandshästryttare och tävla i den klassiska grenen T1. Och de tävlande är Melissa Frölich, 12 år från Mariefred, hoppryttare, jobbar som influencer. Eller jag menar, går i skolan. Tidig erfarenhet av islandshästar? Inte så mycket. Och Sanna Ottosson, 28 år från Jönköping, dressyrryttare, jobbar som youtuber, instagrammare och ryttare. Erfarenhet av islandshästar? Ingen erfarenhet alls. Och nu har vi ryttarna på plats, så nu välkomnar vi in dem till stallet. Ja, men har ni välkomna till gården? Tack så mycket. Kul att ni är här. Hur känns det att vara här liksom? Det känns bra. Ja, det är lite nervöst. Vi får väl se hur det går att rida islandshäst. Alltså, det ska bli så spännande att se er. Och det vi ska göra nu det är att Melissa och Sanna ska få en varsin liten ridlektion. Jag tänker typ 20 minuter i ridhuset. Mm. Där ni ska få liksom, lära er lite tullteknik. Ja, det är väl dags att presentera mig själv. Jag heter Johanna Berg. Jag är skådespelare, youtuber och ryttare. Jag är uppvuxen på en stor islandshästgård och har som young rider ridit 4 år i islandshästlandslaget. Hur känner du, Sanna? Alltså jag känner att det behövs, för jag försökte googla tulltfattning och det fanns ingen beskrivning på hur man gjorde en tulltfattning. Nej, så att vi ska prova lite ridteknik tänker jag. Jag tror att det kommer bli väldigt bra. Så att det ska vi göra nu och Melissa ska få rida den här snyggingen som heter Flyil. Flyil från Skarpvän. Så att Melissa ska rida honom och Sanna ska testa fina Ryod. Ryod från Björnforsen. Så att vi gör så, vi börjar borsta helt enkelt nu. Mm. Man borstar dem och så i alla fall. Jajamän, det gör vi noggrant. De har skor och allt på som mig. Ja, det gör jag. Nej men kolla, Algor, den är helt ullig på benen. Jag trodde det var minigrisar, den här är ju för fan enorm. Det är ju som en, vad heter det, ett vildsvin. I ridhuset, hur känns det tjejer? Alltså det känns bra, eller såhär, när jag sätter, när jag har andra töltar så, då ser det ju väldigt lätt ut. Ja visst gör det, men det ser lätt ut att tölta. Men nu när du försökte förklara det här, jag har ritat upp då, här. Då, alltså det känns faktiskt ganska svårt när jag förklarar det. Men vi får väl hoppa upp och så, jag tänker, får jag prova så här olika, alltså öka tölten och... Vi ska göra det, vi ska ju göra ett riktigt tölt på den, så vi ska få rida först lite kort tölt och sen ska vi prova att göra lite tempoväxlingar och kanske lite öka tölt och hitta tekniken. Men... Hur känns det för dig då, Sanna? Är du nervös? Alltså jag har ingen koll, jag fattar inte hur jag ska få hästen i tölt. Det är det vi ska jobba med nu. Och det som är när man töltar, det är att man ska samla ihop hästen, så att ni kommer liksom korta tyglarna, sitta ner i sätet och hålla ihop och liksom rida in dem i tölten. Det är ganska mycket samling och det är det vi ska träna på, tekniken, och att vi får in dem i tölten. Och det gör man genom att korta tyglarna, hålla ihop dem i sätet och samla in dem och mjukt gå iväg i tölt. Det tror vi. Så kan man ju till och med ha lite lätt sist och liksom släppa efter lite på tyglarna. Här i tölten är det annat, då håller man ihop hästen så att man får med sig hästen. Mm. Det finns inget galoppprogram vi kan köra. Nu sitter vi upp och så kör vi lite. Kan man ha så här långa stigbyglar? Nu ska vi se, den ser ganska bra ut. Stiglarna är inte så långa, men stiglädrarna är det kanske inte på. Ställ dig upp för att se. Ja, nu har de ju fått hoppa upp och påbörja och skritta lite här och nu ska vi jobba lite grann med tölttekniken. Och det de kommer få lära sig, det är ju att hitta den här tölttekniken, att de ska liksom korta upp dem lite grann, hålla ihop dem och hitta samlingen för att hitta det här trycket i tölten. Och vi ska också göra lite tempoväxlingar och träna lite grann på programmet så att de får liksom som en liten ridlektion i tölt här nu innan det är dags för tävling. Håll ihop
tölten och du känner lite grann, det var någon gång du blev trav. Jag trodde att det skulle vara väldigt mycket svårare, men det är fortfarande svårt. Så ja, jag är nöjd. Men det är ju svårt att hitta den här balansen mellan att hålla och att driva. Så man får väl bara fortsätta öva. Där! Så får vi att släppa i går med den här bara. Alltså, det var så mycket roligare än vad jag trodde. Jag blev faktiskt, alltså, direkt med att jag hoppade upp och så kände jag, alltså helt ärligt, jag trodde att det kanske, jag vet jag har haft lite fördomar. Typ som att kanske du är att rida en liten ponny. Men det var väldigt mycket kraft i de här små ponnysarna, måste jag ändå säga. Och så är det. Fint! Och så på! Alltså jag hoppas ju att min tävlingshäst ska vara lite som den här bruna. Helst så enkel som möjligt så att jag kan vinna över Sanna. Alltså jag hoppas att min tävlingshäst kommer vara väldigt känslig, precis som den vita hästen. Jag gillar den vita hästen mer, för jag tror att det kan både bli svårare, antingen kan det gå skit verkligen, eller så tror jag att om man hittar connection med den känsliga hästen, om hästen är känslig, då tror jag att det är där jag kan få höga poäng och slå Melissa. Nu har de precis ridit klart och nu är de och tar in hästarna och sadlar av dem, och jag är faktiskt lite chockad. Jag tyckte att det gick mycket lättare än vad jag trodde, för det är svårt när man ska hitta tölttekniken, men de gjorde det riktigt bra. Så nu ska vi bege oss mot tävlingsbanan. Det här gör vi upp på banan. Till ovalbanan, så det är alltså här som ni ska rida era T1-program. Hur känns det? Det känns roligt, spännande. Ja, vad säger du, Sanna? Men det känns bra. Jag ska försöka att inte hamna utanför staketet. Ja, det är det hon är mest nervös över. Så nu ska vi alldeles strax börja värma upp och liksom bege oss mot tävlingen. Och här har vi ju domarna också. Jamila Berg, ryttare och domare, och har hela 14 SM-guldmedaljer och 4 NM-medaljer. Maria Berg, ryttare och domare, har i sitt bagage flera SM-, NM- och VM-medaljer, även svensk mästare i T1 2019. Välkomna! Hur känns det här då? Det känns bra. Eller det är lite nervöst och lite pirrigt, men det ska faktiskt bli väldigt roligt. Och det ska bli roligt att testa den nya hästen också. Tävlingshästen. Ja, hur känns det för dig, Sanna? Nej, men det känns... Jag har koll på programmet nu, men jag är bara lite orolig för hur jag ska kunna hålla tölten och framförallt hur jag ska kunna få stopp på hästen på rätt ställe. Men jag tror att Melissa bör vara mer nervös. Så det du är nervös över är att få igång den och att bromsa den? Ja. Okej. Ja, vi får ju se hur det kommer gå. Lycka till, tjejer. Lycka till. Tack så mycket. Spännande att döma det här. Och nu ska de dela upp sig. En går med Jamila, en går med Maria. Så ska de få lite snabba tips och sen är det dags för tävling. Och hur går egentligen ett T1-program till? Jo, varje ekipage rider in på banan, nickar och visar att de börjar programmet. Sen visar de ett varv arbetstempotölt. Sen byter man varv på kortsidan och visar tempoväxlingar, det vill säga arbetstempo tölt på kortsidan och steglängdsökningar på långsidan. Sen visar man ett varv ökad tölt och avslutar programmet genom att nicka. Och dagens tävlingshästar är Topper fra Alholstalegu och Blind fra Hellu. Ja, och det som händer just nu är att Melissa här håller på att värma upp. Hon rider på Blind och får en liten lektion av Maria och ska lära känna honom lite nu och hitta lite teknik. Medan Sanna är på andra sidan av den här tävlingsplatsen och får en liten lektion av Jamila och får lära känna Topper lite grann. Så nu får de sin lektion innan det är dags för att rida deras T1-program. Jag ska höja handen lite. Ja.
värma upp lite med tjejerna. Hur går det? Jo, men jag tycker det ser väldigt lovande ut och jag är otroligt imponerad över hur duktiga de är som inte har ridit islandshäst innan. Ja, verkligen. Hoppar upp och rider tempoväxlingar och det är fantastiskt. Det är ganska svårt för er som inte vet. Så nu är det dags att gå ner och döma. Mm. Ja, då kör vi. Det är spännande. Det gäller. Ja. Välkommen in på banan, samma upp och sånt på toppen för Augusta Lejre. Nära 12. Tänkte, där hade jag fått höra innan att många nybörjare ofta gör misstaget att man låter det gå för fort. Så att jag tänkte hela tiden på att alltså verkligen försöka hålla en lugn tölt. Och jag tror att jag lyckades det ganska bra för att det var det jag tänkte på hela tiden, att liksom hålla det lugnt. Åh, superfint. Väldigt fin arbetstempo. De byter varv. De startar igång. Vi kan göra tempoväxlingar. Ja, tempo. Fint. Jättebra. Ska förbereda för första tempoväxlingen. Första öppningen kändes så där. Jag tyckte inte jag fick fram hästen alltså tillräckligt. Det är bra. Fint. Bra, tack. Ja. Bra nedtagning. Jättefin nedtagning, verkligen. Men däremot tyckte jag ändå att jag fick tillbaka den bra. Sista raksträckan kändes alltså skitbra verkligen. Okej, ja, bra tempo, aktion, mestadels bra form. Ja. Och jämnt visat. Jämnt och fint. Ja. Duktig. Jättefin avrundning. Bra. Ja, nu har ju Sanna ridit och gjort en riktigt bra T1-uttagning. Det var riktigt snyggt. Så att jag dina glajer på mig. Ja, tänkte du skulle behöva dem. Ja. Nu ska vi gå och titta på Melissa. Vad säger du om konkurrensen? Jag hoppas det går skit för henne. Ja, men vi ska vara ärliga, eller? De är sådana fruktansvärda tävlingsmänniskor, det är helt sjukt. Och då säger vi välkomna in på banan till Melissa Frölich på Blauin för att hälla och lycka till. Ja, trevligt arbetstempo. Ja, väldigt bra tempo. Precis, jättefint tempo. Okej, tack. Ja, helt okej. Nu ska hon sakta ner, ja, jättefint. De har ju varit väldigt duktiga tjejerna att fatta programmet. Ja. Ska vi se, då är det arbetstempo fram till där. Nu ska hon gasa på lite då. Jättenoga där, men oj, väldigt noga med markeringen. Precis. När jag skulle göra tempoväxlingarna, då tänkte jag verkligen på att försöka hålla i honom så att han inte började trava eller galoppera. Men jag behövde ändå låta dem springa så att det blev en riktigt bra tempoväxling så att det inte blev lite halvdant. Och jag tycker ändå att någon gång då fick jag faktiskt till det väldigt, väldigt bra. Så jag är nöjd. Jajamensan, titta! Fint, oj, oj, oj! Och när jag skulle rida sista momentet, den ökade tulten, då var jag väldigt nervös av att han skulle byta gångart. Men sen så kände jag att det gick ändå ganska bra. Någon gång då blev det någon galopp, men då fick jag ändå tillbaka honom ganska snabbt och han tultade rent igen. Jättefint, hur kändes det? Det var jättefint, var det kul? Ja, jag vet inte riktigt, alltså jag är inte så van med att ha islandshästar. Så jag visste inte riktigt hur den ökade, om det var galopp eller om det var tölt. Det var mycket tölt, sen kom han lite i rollning, men det var väldigt lite. Det var superfint. Ja, jag är väldigt nöjd. Bra jobbat! Duktig! Vi får väl se om det räcker för att slå Sanna.
Ja, och nu har ju de gjort klart sina program. En liten applåd måste jag ändå säga, va? Riktigt bra jobbat. Duktiga ni var. Och vad säger domarna? Vad har vi för resultat? Vi börjar ju då med Sanna och Topper som vi tycker har presterat på en väldigt bra nivå för att ha ridit så pass lite innan. Och vi har ju gett mycket beröm för både takt, tempo, aktion och bra flyt genom programmet. Så att Sanna landade på en poäng på 7,0. Snyggt! Jättebra! Och Melissa, ja, var också väldigt fint ridet. Vi har ju sagt den här unga hästen och han har ju knappt varit på valbana förut. Mm. Och du hoppade upp han en liten stund innan. Han är bara 6 år och ni fann varandra direkt kändes det som. Det var väldigt mycket harmoni i ridningen. Ni har sett väldigt nöjd ut hästen och det tycker vi om. Det är jättefina ryttarinverkningar, mjuk fin ridning genomgående genom hela programmet. Väldigt precisa övergångar och tempoväxlingar. Det var jättefint. Väldigt fint. Så vi landade i att hans grundtakt var bra, hans tempo i de olika anvisade momenten var helt okej. Det var jättefint. Och vi landade faktiskt på en väldigt bra poäng där också. Bra, Melissa! Men 6 är fortfarande väldigt bra på. Ja, jättebra. Men kom ihåg att det är svenska mästaren i tölt. Ja, ja, det är en ganska tuff match att gå mot han på en ung, lovande ny häst. Men otroliga bra poäng. Tack så mycket till domarna, en applåd. Ja hörni, vilken härlig dag vi har haft och vad fantastiskt duktiga de har varit. Vill tacka så jättemycket till alla som har hjälpt till med den här videon. Ett stort tack till Sony som har lånat ut kameror för att kunna filma denna video. Och ett tack till Gyda Islands hästförening. Glöm inte att slå på notisklockan så ses vi snart igen. Ha det bäst, tja då!